Ja, då var vi ju rätt många. Här har väl varit en gång över 1000. 1100 tror jag har varit en gång. Men nu är vi 350 eller 360. Öresund, Nordens största tätortsområde, ligger en glesbygd, den lilla ön Ven med 350 året runt boende invånare. Den officiella bilden av Ven är en sagoö och ett blomstrande semesterparadis för turister. Jag driver ju denna rörelsen sommartid och då får man ju hoppas på vackert väder och mycket folk. Och min man, han driver ju en elektrisk firma och det är klart att nu är han så gammal så han är pensionär snart, men han håller ju på lite ändå. Och det är klart att det är bättre på sommaren än det är på vintern, men det har ju gått för att min man har ju varit anställd av Sydsvenska Kraft och så här ute. Och haft liksom fast inkomst av det. För annars är det ju inte så mycket här inne som man tänker att det är på fastlandet om man har en firma. Ven är ju till stor del idag en turistö. Den blommar upp på sommaren när folk gärna vill komma dit och titta på de specialiteter som finns där ute. Och det finns en naturlig förutsättning. Jag tycker dessutom att för Landskrona kommuns del så är det viktigt att vi får folk hit och sprider kännedom om vilken fin kommun vi har att erbjuda. Och då är Ven ett viktigt inslag i det sammanhanget. Vinden susar sakta ut i trädens kronor när som skymningen sig sänker över Ven, och jag hör hur vågorna i spröda toner rullar in mot strandens grus och mot ett sten. Mer och mer i väster solen redan sackar och istället tändats 1000 stjärnor små, och i öster ser jag Grönneberga backa helt försvinna och utplånat i det blå. Man till Ven i alla tider brukat fara, hit kom också fordom kungaskeppet trott. Gamle kungen brukar här att jaga harar, men den tiden den hör nu till det som gått. Sedan heden Hösby vilat ut i sundet, evigt böljorna mot dina stränder slott. Och med starka band du alltid varit bundet till det land vars färger är och gult och blått. Måtte Venbund på sin gård och på sin skuta segud innan träda fram i gyllene sken, och sitt ymnighet hon må hon så utgjuta överallt och alla här på gamla Ven. Thank you.
Min flicka arbetar på turistbyrån i Landskrona och mina bägge pojkar, de är på sjön. Så att de har ju möjlighet att bo kvar här på ön. Det var många som fick flytta härifrån. På grund av att det fanns inget. Det var ju de yngre familjerna. De gamla, de fick ju dra tillbaka och dra sig fram så gott de kunde. Men de yngre, det var flera stycken som fick flytta härifrån på grund av att det inte fanns något arbete. För jag tror inte liksom att myndigheterna förstår att vi vill bo kvar här ute på vår ö. Jag tror att inte alls de begriper det. Ett ensamt träd, det är Gallehögen, en grav från 800-talet. Och jag vet inte vad ni kommer ihåg av era vikingahistorier. Dagens ungdom läser ju bara Fantomen och Star Trek. Men ni kanske kommer ihåg slaget vid Svolder år 1000. Den gången Olav Tryggvason av Norge kom segrande med Ormen den Långe. Och han så olyckligt tappade sin guldhjälm i havet med huvudet i. Det tror man var här mellan Ven och Rå. Men helt dominerande för vår historia är Tycho Brahe. Detta är Tycho Brahes ö. Tycho Brahe har gjort en berömd i hela världen. Yeah.
Nej, det var på den tiden fram till 20-talet. Då var ju rätt mycket folk på Ven. Här var ju en rätt stor tegelindustri. Och här var ju stor sjöfart. Så det var ju mycket folk. Och tegelindustrin, den blev ju mer och mer avtrubbad. Så till sist så var det ju bara, det var väl en, om, kanske om 50 man i det hela. Och det blev ju nedlagt det ena. Borta vid Norrborg hamnen, där blev det ju nedlagt. Och det blev ju Olanderska tegelbruket som gick till sist. Och det var sista året det gick, det var 48. Sen var den saga all med Vens tegel. Och sen var det ju en väldigt stor sjöfart också. Det var ju många skuter på Ven då. Men det försvann också, den ena efter den andra. Idag finns det ingen skuta. Inget tegelbruk. Jag minns då mellan 16 och 21, då var jag anställd borta på Kungsgården. Och vi räknar alla med djurskötare och alla som jobbar där, mejeri och dylikt. Så var vi 19 anställda. Idag är det en anställd utan de själva. Och det är min son, Helge. Have you seen the old man in the closed down market picking up the papers with his worn out shoes? In his eyes you see no pride, and held loosely by his side yesterday's paper telling yesterday's news. So how can you tell me you're lonely? Det är inte alls mycket att göra inne, inte på vintern i alla fall. Då är jag bara att man kommer hem med vänbåten, hem och äter lite och sånt. Går till en kompis, snackar lite några timmar, sitter och spelar lite kort hemma hos annan och sånt. Sen blir det hem och tittar på tv med ett par på tv, annars går och lägga sig. Upp klockan 6 på morgonen igen. Och så går båten med skjuttid. Åker till stan. Går skolan igen. Det är dagsrutinen liksom. Det är inte någonting att göra här inne. And say for you that the sun don't shine. Let me take you by the hand and lead you through. Vi har ju här inne den filmklubben, man ska kunna säga. Som visar redan 4-5 filmer per vinter. Varannan var tredje helg har här inne. Men det är inga massa första klassfilmer, utan det är mer, ja, andra spelfilmer. Ska vi gå på riktig bio om man säger så, så får man åka in till Landskrona ju. Det är lite problem för att sista båten går kvart över 5 från Landskrona. Tråkigt att bo här inne på vintern och så. Så de flyttar till stan och sen så kan man inte få jobb här inne. Vad tror du kommer hända för dig efter skolan? Jag vet inte. Jag får försöka få jobb någonstans på fastland, för här inne är omöjligt. Jag har ingenting att satsa på, alltså försöka få jobb. Vad finns det för jobb? Nej, det är lantbruket. Där är ju, jag tror det är 9 bönder kvar. Och sen så är här affären och det, men det är mest äldre människor som tvunget vill bo kvar här inne som har de jobben ju.
det är bara en tredjedel av ön nu som är i privata ägor. Resten äger domänverket. Och det var ju så för 20 år sedan att Salén kom in här och började köpa. Och då så för att de lovade vitt och brett att de skulle förvandla ön till ett paradis. Och då så fick liksom ingen annan småbrukare köpa till någon gård, utan de skulle ha allt som var här inne och som gick att köpa upp. Och sen så har ju nu det övergått till domänverkets ägor. Och det har ju blivit att det har blivit sammanslagning till väldigt stora enheter. Och ön hade ju behövt mindre gårdar, så det har blivit lite arbetstillfällen. Hur upplever du att bästa åkerjorden används som golfbana? Ja, det tycker man ju synd ju. För att ha marken här inne, den, det är ju 10 plus jordar, så det är det bästa vi har i Sverige. Det är klart att venborna drar nytta av turismen. Men är det det enda man väntar sig att stat och kommun ska satsa på i framtiden? Jag tror att framtiden kommer att bli väldigt oviss här ute. Det är väl det som är problemet, eller kanske på alla öar, det vet jag inte. Men jag tycker att framförallt så skulle de bygga ett ålderdomshem på Ven. För det tycker jag är A och O. När vi har varit på ön i hela vårt liv och så ska vi då fara in till Landskrona på ålderdomshem. Det är kanske hur bra som helst, det är säkert. Det är nog inget på något sätt. Men de som har levt sitt liv här ute, de tycker jag ska få fira sin ålderdom också här ute på ön. Och sen är det ju en del unga människor som kan stanna kvar här, som har lite utkomst här. Men de skulle göra någonting så att det blev en ö som levde även på vintrarna och inte bara på somrarna. För det är så väldigt viktigt, tycker jag för min del. 1959 så blev ön Ven en kommundel i Landskrona kommun. Och sen dess har vi haft en utveckling där det har blivit fler och fler äldre människor, eller större och större andel äldre människor. Och dessutom har antalet helårsboende minskat. Och då måste man göra någonting. Och förutsättningen för att man ska få lov att göra någonting, det är att man gör en områdesplan. Det vill säga att man bestämmer markens användning. Var man får lov att bygga och hur man ska bygga. Och då har vi sagt oss att man behöver i den här områdesplanen bygga mellan 300 och 400 lägenheter eller bostäder. Varav då 100-125 skulle kunna bli helårshus och resten fritidsboende av olika slag. Det går liksom inte att bara planera bebyggelse helt sådär rakt fram. Utan man måste alltså utgå från verksamheter. Och i till exempel den områdesplan som man har gjort för Vena så har man alltså inte alls angripit problemet på det viset. Utan man har alltså bara gått in och planerat för bebyggelse. Ön är sedan länge oerhört populär för turister. Ibland kan det vara ända upp till 2000 per dag som besöker ön på sommaren.
Och det finns inget annat konkret idag som man kan tänka sig skapa arbetstillfällen på ön, annat än turistnäringen. För att skapa arbetstillfällen här inne så hade vi behövt någon form av industri. Förr hade vi ju tegelbruket och sen så fick vi ju plastfabriken som oturligt nog bara nöjer. Men vi har ju besvär med våra frakter och transporter och så, men att jag tycker man skulle kunna hitta på någonting så vi kunde förädla våra råvaror vi har här inne. Vi har ju dels jordbruket med alla, vi skulle kunna tänka oss någon konservindustri för grönsaker eller någonting sånt, ja. Och här fiskas ju väldigt mycket här i sundet runt omkring här. Och det är ju många fiskare hemmahörande på vägen. Varför skulle man inte kunna tänka sig att förädla fiskprodukterna, antingen i fryst form eller som konserver. Och bara ett enda arbetstillfälle, det hade ju gett 4 nya personer på den kanske. Genom att utnyttja de unika förutsättningar som ben har för växtodling så skulle man då kunna få en bas av bofasta på ön. Därför har jag föreslagit att man skulle anlägga 2 stycken trädgårdsbyar på ön. Och de behövde inte vara särskilt stora i inledningsskedet. Låt oss säga att man börjar med en. Den bestod då av 4 företagare som tillsammans då hade vissa gemensamma funktioner. Sen kunde man ju då utvidga dem efterhand. Det råder delade meningar om öns framtid. Länsstyrelsen har nu givit kommunen fria händer att detaljplanera för en större mängd fritidshus på Ven. Vilka konsekvenser får det med sig för Venborna att Landskrona inte i lika hög grad satsar på permanentbosättning? Ska de sista resterna av den en gång levande arbetsmiljön krossas, de sista affärerna stängas och ungdomen tvingas lämna ön för att få arbete? I radion i morse. Jaså? Det är ett gul och fällande. Jaså? Det är fördöljande, så det är ägarna där.